Conny Andersson på Run Academy, tredje loppet för Conny. And congratulations Sydney from Great Britain, congratulations to the medal. Heja Erik och Hanna och Tobias och Emma. Vilka hjältar. Så ska det låta när man går i mål i Rambo Stockholm-Hammarton. Bra jobbat Niklas. Välkommen Peter. Kan vi få lite extra kärlek till våra fantastiska pace runners? Här ser ni bland annat Fredrik Rosenqvist. Som gör sitt tionde halvmara som pace runner i år också. Och kolla på klockan, de startar alltså 5 minuter efter tiden börjar ticka där. Nu hejar de in sina hjältar. Men de riktiga hjältarna, det är Henrik och kompani som är våra fantastiska Garmin pace runners. Ge dem lite mer kärlek nu och grattis alla ni! 1:45, hur känns det? Förstår vilken glädje. De har tänkt på den här målgången ett tag, det kan jag lova. Visualiserat framför sig och nu är de här. Grattis Marcus, grattis Joel, grattis Camilla och alla ni andra. 1:45 gänget, härligt kämpat. Congratulations Celine. Congratulations Ron.